Allihopa, vi har ett medelkontag. Kolla, kolla, det här är mitt konto. Ni ser på medelkompacket, 2 av 3 stycken klarade och 7 dagar kvar. Jag har gjort ett sånt här medelkompack förut och gick sådär. Så jag gissar att vi har en forward. Inte Iron Rush, inte Shevchenko. Jag gissar att en Iron Rush här. Lineker, I samma video, en timme senare, öppnade mitt Prime Compact från Icon Swaps 3. Var Brasilien eller Frankrike? Var en anfallare? Var Sanchez? Åminstone inte Hernandez. Jag kommer hoppa då. Men jag tänker att det här är tiden då vi ska ändra på det. Jag har gjort 2 stycken... Okej, det ska lagga nu. De andra 2 SPC:erna har jag gjort i 2 olika separata videos. Den första 85an gjorde jag när jag öppnade en pack-opening och jag behövde lämna in en 86a någonstans, tror jag. Och sen 88an gjorde jag i förra videon. Videon precis innan detta bara, som ni kan gå in och kolla här nu. In i beskrivningen finns den. Men det här är laget att lämna in. Och som ni ser, det är faktiskt inte jättedåligt egentligen. Alltså, i 88an, om ni inte har sett den videon än, så lämna in en massa liga-SPC:er. Så jag har gjort den ganska billigt. Och vi kan se, det finns ju bara typ Saul, eller Koke, jag ser ingen skillnad på dem. Det är Koke här som är typ bara ganska värdefull egentligen. Men vi lämnar in dem ändå, för jag kommer inte använda dem. Jag har spelat 7 matcher med honom, han gjort 1 assist. Men vi lämnar in det för 2 sällsynta spelare, det är rätt värt ändå. En ikon SPC. Det här är min andra. På hela FIFA tror jag att det är min 4:e som jag har fått USPCs. Så den har jag ju fått Icon Swaps också såklart. Men vi ska gå in och lämna in en massa spelare till sitt lag. För alla gör ju så när de öppnar ikon SPCs att de har massa konceptspelare som de skulle vilja ha. Det här är väl typ mitt mainlag. Det ändras ganska mycket från gång till gång. Lampard spelar här då. Och jag tänker faktiskt att jag ska göra en review på Lampard. Ni får gärna kommentera och likea den här videon om ni skulle vilja se det. Jag är lite sugen på den då. Men jag tänker att ikonerna som kommer få plats. Vi kommer ha dessa 3 och sen dessa 5 slotsen. Jag ska vara helt ärlig med er vad jag tror jag kommer få och vad jag faktiskt vill ha. Jag vill inte ha... Alltså Pelé var nice så, men jag är inte jättesugen på det. Den jag vill ha är Ronaldinho och Cruyff. Någon av dem är minst där. Jag vet inte om jag kan få båda 2 i samma paket. Det var nice dock. Zidane vill jag verkligen inte ha. Jag gillar inte Zidane i det här spelet. Maldini tänker jag faktiskt att jag gör på denna Icon Swapsen tillsammans med Primicon-packet. Istället för Kaká som många kommer göra. Så jag tänker inte lämna in honom här. Hur har vi fortfarande inte kommit till medelkonspelarna? Matheus hade jag så gärna velat ha. Det är första spelaren med 8 stycken. Ronaldinho också. Alltså, det riktigt som att Ronaldinho att hans kort kommer försvinna. Eusebio så också klart. Och då skulle jag vilja ha Ronaldinho. Bara för att jag tror inte jag haft honom i något spel. Jag kunde få honom förra året, men av någon anledning så gjorde jag Cruyff istället, tror jag. Ska man vara ärlig så finns inte egentligen jättemånga, alltså, medelikoner som man skulle kunna vilja ha. Henry hade också varit nice. Beckham ser så många få. Och sen Del Piero som sista. Det här är de jag skulle vilja ha. Det är inte så... Alltså vissa av dem, typ hälften av dessa, är inte så otroliga att få egentligen. Så, i denna videon... Ni behöver inte oroa er heller. För i denna videon kommer jag innehålla en massa andra ikonpacks. Typ 3 eller 4 stycken. Och typ nästan alla av dem kommer inte ha någon webcam till mig. För alltså, av någon anledning... Min kamera är jättekonstig just nu, så den vill inte spara i materialet. Egentligen, de ikonpacksen jag öppnade, de, alltså när jag spelade in dem, de öppnade jag för rätt länge sedan. Men med det ikonpack, Eusebio, Ronaldinho, kan jag få någon av dem? Jag är inte sponsrad av Nocco, men måste ha energibursen nu. Kom igen nu, det är inte svårt. Bara någon bra med ikon. Kan vi få Brasilien, Portugal, land? Nej, inte Portugal. Brasilien, mittfält, anfallare. Snälla, vad bra, fan ikon! Okej. Okay. De måste skoja med mig. Inte Lineker igen. Jag fick en sämre ikon. Han har spelat i Real Madrid. Och jag vet inte varför jag försöker. Det finns inget hopp kvar. Jag kommer sluta spela FIFA. Så det här är helt galet. Han är sämre än Lineker. Om ni inte visste. Jag lämnade in Lineker i SBC. Så får han en sämre version. Av samma spelare. Det är ironiskt, men det var mitt ikonpaket. Jag hoppas att titta om det. Det kommer att 3 till och typ alla av dem är bättre än mitt egentligen. Men förutom 1 åtminstone. Ni får det så jättebra nu på, så nu kommer dessa ikonpaketen. Hej. Vi har nu ett pack från Charlie. Och kolla hans lag. My guy kör på Xbox också. Han vet hur det går. Xbox är ju typ den bästa konsolen man kan spela på. Okej, jag skulle säga att han behöver en ny defensiv mittfältare. Typ Essien. Ska vi ge honom någon bra? Kom igen nu. Brasilien eller Ghana? Inte striker.
Oh, Budgio! Jag har baby Budgio i mitt lag och han är riktigt bra. Ja, jag tycker att du ska vara nöjd med det. Jag kan tänka mig att han går för riktigt mycket. Vi får kolla hur mycket han går för. Alltså, jag tycker om honom så mycket. Jag menar, till hans babykort. Det känns riktigt bra. Men tack för att jag fick öppna ändå, mannen. Charlie. Okej, innan vi... Oh, bussing. Innan vi avslutar dagens video så har vi fått ett ikonpack från Elias. Han har faktiskt suttit uppe i grindad. Klockan är typ 12:30 just nu. Och han är äntligen klar med sitt ikonpaket. Jag trodde faktiskt inte att vi skulle ha det så här tidigt. Vi vill se hans lag. Jag hoppas att vi kan få något bra. Han har faktiskt fler förluster. Vänta, va? Nej. Har han en team of the year? Ronaldo första ägare. Jesus Christ. Så har du fler förluster än inget sånt. Men liksom, jag känner att vi kanske borde igenom en ny försvarare. Eller en mittfältare. Kanske en anfallare. Vi får se. Var brasilianen, ni vet hur det är. Jag har faktiskt inte packat en brasiliansk ikon än. Se om vi kan få den nu dock. Klockan 12:30. Eller nästan i alla fall. 12:15. Fullt behövt det som ni ser. Kom igen, var någon bra. Var någon bra land bara. Sydamerika. Det är på långa vägar det sämsta jag har fått. My man. Nej, jag förstår smärtan. Men alltså, Laudrup. Du kan få hans moment för typ 9 kanske. 9 tokens. Nej, 7. Till och med tror jag. Det är lite jobbigt. Men ser det från ett bra perspektiv. Du kan lämna in honom till en mid-icon SPC. Och typ få en till och droppa sen sämre. Okej, nu har vi Philips ikonpaket här. Prime ikonpaket. Jag vill se hans riktiga lag om han vill visa det. Hoppas vi. Det här ser som att det här bara är League-önlaget. Men om han inte har något så hoppar vi bara in i packet. Jag antar att han vill ha Frankrike, Brasilien så det stannar liksom. Kan vi få en anfallare? Eller typ Brasilien bara. Good birthday som ni ser. Var bara någon bra. Det här känns som att det kommer bra. Det här känns som att det kommer vara riktigt bra. Det kommer vara anfall. Oh, det kan inte vara dåligt. Det kommer vara Blanc. Blanc eller Desai. Blanc. Blanc. Lade Blanc. Alla får så bra ikonpaket. Jesus. Wow, det är riktigt bra. Filip, man. Precis under 1 miljon. Wow. Det var alla ikonpaket idag. Tyckte ni om det? Vilket var bäst? Kommentera gärna där nere. Likea den här videon om ni tyckte om det. Kan vi få 800 likes? Och prenumerera om ni är nya. För vi försöker fortfarande få 20 000. Ni får det superbra numpa. Och hej då.